då kommer vi till del nummer 5 i den här utställningen. Fruktbar multiplikation heter den här delen. Jag tänkte här på nummer 5 från den utställningen. Och det tema är fruktbara multiplikation. Och vi är här på den Wallenhallen. Och de flesta verken är på insidan, som man tittar genom fönstret. Det finns något verk på utsidan också. Häng med så kikar vi på vad vi har. De flesta verken är drin, så att man sig bara genom die Fensterscheibe sehen kann. Aber da die Ausstellung noch nicht geöffnet hat, gehen wir jetzt rein und gucken sie uns von drin an. Wir börjar här borta. Verk nummer 1 av Tina Lundblad, Sofia Granholm, Oliver Sjödén, Liv Leiser, Kim Larsson på allmän kurs. En film om ord och med ord de förknippar med Av hjärtans lust. Den här filmen finns också på den digitala utställningen. Länk finns på Leksands folkhögskolas hemsida. Verk nummer 2. Lea Hofnare. Hel skinnband i tysk teknik med kemis och kassett. Gästbok med blank inlaga, guldsnitt, skinn och marmorerat papper. Verk 3 av Mahdi Afzali. Två gaseller, järnskulptur. Verk 4, Mahdi Afzali på metall, dalahäst, järnskulptur. Verk nummer 6 av Frida Karlsson heter Massa. Verk nummer 7 av Kajsa Landin, Secret Belgian Binding med handmarmorerat papper. Verk nummer 8 av Per Mattsson, dubbelkassett. Två välska band med skyddande kemiser inlagda i en dubbelkassett. Verk nummer 9 av Herman Claesson. Halvskinnband i fransk teknik. En biskops själ. Verk nummer 10 av Luciana Moressi. F.E. Siljan Päs. Människor i sommarnatten. Personlig tolkning av halvfranskt skinnband i modern teknik. Det marmorerade och pappersomslaget är ersatt med getskinn. Verk nummer 11 av Katarina Persson. De röda kattorna. Helskinnband i fransk teknik med mocka påläggningar. Verk nummer 12 av Julia Strack. Taylor, Elisabeth. Välskt band i skinn. Verk 13, Katarina Persson. Limp bindings. Verk nummer 14, Katarina Persson. Pappersband. Tre varianter på pappersband med blank inlaga samt låda med hals och klaff, klistermarmorerat papper, mocka, lamm och getskinn. Per Eklund, väg nummer 15. Låda till psalmbok. En psalmbok från 1858 som tillhörde Olivia Åström. Nummer 16 av Per Eklund. Erst
tre böcker från Stig Trenter. Två av dem är bundna i välstband, maskin och marmorerat papper. En av böckerna har inte bearbetats än. Sen har vi verk nummer 17 av Luciana Moresi som heter Not So Clear Book. Det är en secret Belgian binding och ingår i hennes trilogi Book 2020. Den är tillverkad av papper, akryl, plasttråd, röd akrylfärg och spikar. Verk nummer 18 av Julia Strunk. People on my way. Gästbok i orientalisk bindning med låda. Verk nummer 19 av Katarina Persson. Richard Bach, Jonathan Livingston Seagull. Ombunden pocketbok, helskinnband med skinnpåläggningar samt låda med klädd med skinn, papper och klot. Verk nummer 20 av Herman Claesson. Akvarellbok, pappersband. Verk nummer 21 av Lea Hofnagel. Line bindings, medeltida tekniker. I låda klädd i elefantenhautpapper. Verk nummer 22 av Luciana Moresi. Arthur Campbell, fientlig djungel. Tolkning av halvskinnband i fransk teknik. Verk nummer 23 av Maria Lindén Grace. Inlagan består av papper med olika nyanser av vitt samt papper med ecoprint-tryck. Dessa har bundits ihop med lintråd och dekorerat med en bukett torkade växter. Verk nummer 25 av Björn Malm. Ansiktsmasker. Verk 24 av Anja Halleck. Heter Vas 2. Drejat och glaserat stengods. Verk nummer 28. Kerstin Engström. Pärmar av lump. Den större boken är gjord i tekniken long stitch. Den mindre boken är gjord i tekniken tomors binding. Verk nummer 26 av Sara Åkerlund. Rytm. Drejade ljusstakar. Verk nummer 27, Julia Strunk, Vårboken, anteckningsbok i kork. Verk nummer 29 av Lea Hofnagel heter Projekt Vad brinner ditt hjärta för digitalt? Gå in på menti.com. Använd koden 748143. Skriv ett ord och skicka. Så visas den på skärmen. Lust. Verk nummer 30 av Björn Malm på kreativt entreprenörskap. Målning. Verk nummer 31 av Trane. Bookshelf insert. Bokstöd 1 och 2. Ska placeras i bokhylla mellan böcker.